till kaffe och konsttårta. Jag heter Michel Östlund och är ordförande för IAA. Och innan jag kommer in på själva tårtan så börjar jag tacka Nationalmuseet för att vara här. Sveriges konstföreningar som är med som partner och KR och KIF också. Varför ska vi då bjuda tårta? Jo, det är för att det är konstens dag, inte bara i det här rummet, utan också faktiskt över hela världen. Nu bjuder vi inte på tårta i hela världen, det sker nog bara här. Men, och konsten, eller IAA som jobbar givetvis för konstens bästa, konstnärens utveckling, så pratar vi mycket om yttrandefrihet. Konstnärlig yttrandefrihet är en viktig fråga. Och det passar också väldigt bra därför att vi i Sverige i år firar yttrandefrihetens år. Det är 250 år sedan som vi bildade en lag motsträvighet mot lagar. Så, vissa lagar är bra. Ja, ja. Det handlar om tryckfrihetsförordningen då, 1766, som handlar om att rätten att yttra sig fritt, också att skriva vad man vill, men också att bevaka vad makten tittar på. Och de här 250 åren har ju speglat Sverige och Skandinavien. Man kan ha en känsla av att här kan man yttra sig fritt, här kan man baka vilka tårtor man vill utan att bli inlåst i någon fängelse eller få någon böter eller så. Trodde jag, ja. För det är nämligen så att kulturanalys har vi gjort en liten utredning som vi kan läsa i tidningen som jag fått idag. Om att hotbilden för just konstnärer och författare är ganska allvarlig. Det är inte så lätt att säga sin åsikt så att man kan bli snabbt bli hotad. Och det är ju framförallt internet som är den, ska man säga, snabba utveckling, snabbast tekniska utveckling som gör att man på några sekunder egentligen kan få en hatbild av sig själv. Det är någonting att tänka på. Men trots den här hotbilden så har vi nu blivit till vår konstnär. Det är Jan Svensson som utbildar sig på alla rummen bortifrån och som lever i Berlin och som är konstprofessor i Wien. Så att man kan säga att han är utlandssvensk. Och det är ju en intressant tanke då när man bad honom göra en tårta. Vad ska han göra? Då gör han då en kartbild av sitt kära hemland Sverige. Men han väljer då ett kamouflagemönster. Det militära kamouflagemönstret M90. Dessutom byter han ut kamouflagefärgerna mot regnbågsflaggans färger för att göra en markering mot de minoriteter som vi har i Sverige. Och den här mixen då, vad menar du med det, frågar jag. Ja, det är upp till betraktarna om ni tolkar. Vad betyder det att Sverige är kamouflerad i yttrandefrihetens namn? Jag kan ju undra och säga så här, att det jag säger kamouflerar egentligen vad tycker. Kan du tänka dig? KIF är en del av KRO, det är hantverkssidan och då kan jag nästan nämna chokladfabriken som i år igen har gjort hantverket som också en konstnärlig uppgift att tolka Jan Svenningssons, som man sa, en av de mest komplicerade ritningar man har fått. Det är inte bara så att han har liksom lagt sig i mönstret utan han har också lagt sig i själva innehållet. Det ska vara sött och det ska vara krispigt, det ska liksom knastra när man äter. Lite grann tänkte jag då, menar du krut då eller hagel? Ja, det kan vi tolka det, men det är också att kulturen ska vara ett visst motstånd. När vi sen smakar på tårtan, kom till en stund, så är den väldigt mäktig. Precis som kultur och konst är,
Så det behöver inte ta så stora bitar. Men ni kan tänka på det. Det blir mätt ganska fort. Innan jag nu lämnar över spaden så ska jag få lämna ordet till Per Hedström som är utställningsansvarig på Nationalmuseet. Ja. Och så ska vi ta och säga några ord om det som kommer efter. Ja, väldigt kort. Man blir lite för sugen på att få smaka saltet i tårtan eller vad det nu är för någonting. För att jag ska liksom stå och dröja på tiden här. Men det blir en liten visning av, eller inte så liten heller, det blir en rejäl visning av utställningen om en halvtimme. Och det jag skulle säga, jag ska säga någonting om vad det är för slags projekt. Det är att det här är vår alltså Nationalmuseums sista period på Konstakademin. Vi har sedan några år tillbaka haft ett samarbete med Konstakademin som har kommit till stånd därför att vår huvudbyggnad är stängd för renovering. Det har varit en otroligt kul period. Vi har lärt oss att umgås med nya människor. Vi har sett en ny publik. Och vi tänker då att vi ska avsluta den här spännande perioden med ett stort samarbete vars syfte är att få vår fantastiskt fina konstsamling att möta Moderna museets minst lika fina konstsamling och Konstakademins konstsamling. För att se vad som händer när man låter så att säga, de här tre krafterna mötas och bli någonting som vi hade haft svårt eller det hade varit omöjligt att göra på annat sätt. Och då har vi liksom samsats under, ja, konstigt nog så har vi valt ett namn på utställningen som är väldigt likt namnet på KROs och KIFs tidskrift. Så utställningen heter Konstnären. Och det är ett märkligt sammanträffande att vi har lyckats få till det här arrangemanget idag då, så det är väldigt kul förstås att det har gått att ordna. Ja, tack ska ni ha. Och den här utställningen handlar om vad det är och vad det har varit att vara konstnär idag och genom historien. Det handlar om konstnärsrollen från Rubens och Rembrandt till idag. Visat på ett, inte alls på något sätt kronologiskt sätt, utan det är en tematisk utställning där man helt enkelt får nöjet att se en Rubensmålning hänga ovanpå en tapet som är designad av Andy Warhol till exempel. Så det är rätt roliga möten alltså mellan historia och samtid. Det är en av de stora poängerna här. Och kanske skulle jag säga att den allra viktigaste poängen med utställningen är att man får att den stora publiken får chans att fundera över vad det, alltså vad, eller kanske snarare så här, man får förhoppningsvis en mer komplex, mer nyanserad, mer intressant bild av vad det är att vara konstnär och vad konstnär är för någonting. Än någon slags mer schablonartad bild om att alla som handlar, tror jag, om att hur ser schablonbilden ut, konstnären som någon slags problem kanske. Ja, vi kan tänka oss det. Vi följer dig sen när vi går ut. Ja, eller möjligen Lena Eriksson. Jag tror kanske att det är många som är... Lena Eriksson heter jag, jobbar som pedagogik och är med och kan vi är båda beredda att ta med dem mer som vill följa med efter vi har varit på båda. Så ta på oss. Ja, tack. Då ska jag be att få att vi inleder den första biten. Skulle det kunna gå bra med kära kulturministern? Absolut. Det här känns... Det är väldigt spännande. Vad ska hon skära den första biten? Ska hon ta bort en bit av Skåne? Jag väljer först den enkla smörkningen. Jag kan ge dig lite varning om att runt Göteborg så måste... Jag har bestämt mig för att jag, inte minst med inspiration av, för det kände jag inte till det här kamouflatet, så var det M90. Vad jag kunde säga det, han hade döpt om lite M16. M16. Jag väljer en bit av Sápmi. Ah. Det är öppet för tolkning, men... för att också göra ett sår. Ja. Jag ser att du tar en ganska stor bit. Nej, det gör det. Det betyder att det är en kraftig kulturbudget. Här blir en liten bit, sårig bit. Och sen tittar vi åt lite samtidigt. Av Sápmi.
Vi hämtar lite här. Det är det. Det är det. Det är det. Det är det. Det är det.